Då kör vi igång med den fjärde föreläsningen på kursen Design Patterns. Den här föreläsningen ska ta upp fyra mönster: Iterator, Composition, State och Proxy. Som i de andra föreläsningarna så kan vi direkt från början här på slide 2 blicka tillbaka till designprinciperna. Alla utom en finns med här och den sista kommer på den här föreläsningen. Men vi slänger oss in till det första designmönstret på slide 3. Iterator. Iterator erbjuder ett sätt att få tillgång till element i ett objekt sekventiellt utan att behöva synliggöra den egentliga strukturen som elementen lagras i. De flesta har hållit på med iteratorer flera gånger. De finns ju i de här standardklasserna, både i Java och i C++ till exempel. Poängen är då att klienten känner till en samlingsinterface, har på den vänstra sidan där det står aggregate, har till exempel en metod, createiterator, som skapar den här iteratorn, den som kan loopa igenom den här samlingen. Så klienten behöver känna till dels det interfacet och dels interfacet för en iterator, hur den ska kunna loopa igenom de här, vilka metoder har den. Som vanligt är det ju lättare när vi har ett exempel, så då tar vi ett på slide 4 från Javas standardklasser. Vi har klienten i mitten där och på den vänstra sidan har vi våra collections, våra samlingar. I det här fallet så har klienten valt att jobba mot en vektor och vektor är vi från abstract list. Abstract list har metoden iterator och den kommer ärvas ner till vektor. Och med hjälp av den kan vi skapa en iterator för att iterera över alla elementen som vi har i våran vektor. Bilden kan ju vara lite missvisande för vi kommer ju som klient inte välja att jobba mot abstract list utan säkert jobba mot en ännu högre nivå. I sin tur så implementerar de här interface som till exempel list som vi kan välja. Eller collection kanske vi väljer. Så klienten anropar iterator och får då tillgång till en konkret iterator som implementerar interfacet iterator. Så klienten behöver bara känna till att det finns ett interface iterator. Den har tre metoder, hasNext, next och remove. Den konkreta iteratorn i det här fallet, ITR, den har vi säkert inte sett om man inte själv går och grottar ner sig i de här Java-filerna. För det är en privat inre klass hos abstract list i det här fallet. Men det spelar ingen roll, vi behöver inte känna till det. Det är egentligen ointressant vilken det är när vi använder det här. Klienten behöver känna till interfacet för den samling vi jobbar mot och interfacet för iteratorn. Den stora poängen här är att vi kan iterera igenom samlingar på exakt samma sätt. Det spelar ingen roll om de internt har lagrat de här i en array, om de är lagrade i en länkad lista eller på något helt annat sätt. Alla kan itereras igenom på exakt samma sätt. På slide 5 så kan vi se den nya konstruktionen som finns i Java 5.0. Man kommer med en ny for loop som liknar den for each loop som finns i många språk. Innan det var det väldigt vanligt. Ville vi gå igenom en samling sekventiellt allihopa så gjorde vi en vanlig for loop och använde sig av iteratorer. Med den nya for loopen så kan vi gömma allt det här. Vi har en for loop med bara två argument och ett kolon istället för ett semikolon. Och den kommer själv gömma bort all den här användningen av iteratorer. Den är otroligt smidig och enkel att använda. Den leder också fram oss till det spännande problem eller den fråga som jag ställer på slide 6. I Headfirst-boken när de pratar om iteratorer så pratar de om två stycken restauranger. De här restaurangerna har lite problem för de ska väl gå samman om jag inte missminner mig. Och det är så att de lagrar sina menyer på olika sätt. Det betyder att vi inte kan iterera igenom dem på samma sätt där. En använder en samling, en ArrayList, tror jag. Och den andra använder en Array. De löser problemet genom att introducera iteratorer. Genom iteratorerna kan vi loopa igenom dem på samma sätt. Alltså behandla dem på samma sätt. Vi kan återanvända samma kod i
båda fallen. Min fråga här är ju, som vi kan se på exemplet på slide 6. Genom att använda den här nya for-loopen, den tillåter oss att loopa igenom en samling på exakt samma sätt som vi loopar igenom en array. Är det möjligt att lösa problemet i headfirst-boken utan att använda iteratorer, utan istället använda oss av den här nya for-loopen? Den kan ni suga på och diskutera på forumet eller någon annanstans. Det gör också att vi kommer fram till den absolut sista designprincipen, nummer 9 av 9. En klass bör endast ha en anledning att ändras. Och vad menas med det då? Det är ganska enkelt. Om en klass har ett väl avgränsat ansvar, har den en anledning att ändras. Har en klass flera olika ansvar, så har den flera olika anledningar att ändras, vilket är negativt. Det här betyder alltså att vi ska ha en tydlig uppdelning med ett tydligt ansvar för varje klass. Och varför tas det upp just nu då? Jo, vi kan ju självklart tänka oss en variant där de här iteratormetoderna stöds av den egna klassen. Men det skulle ju betyda att klassen har ett ytterligare ansvar att även iterera över sin samling. Genom att bryta ut det till en egen struktur så har vi gjort en bättre fördelning av ansvar. Vi har ett mer avgränsat ansvar. Klasserna har ett tydligt ansvar. Iteratorklassen har ju ett tydligt ansvar att iterera över de här elementen. Och det kan lyftas ur den ursprungliga samlingen. Nästa mönster, Composite. Composite lagrar objekt i en trädstruktur och låter klienter behandla individuella objekt och kompositioner på samma sätt. Som vi kan se på bilden, klient känner till gränssnittet Component. Och det finns två stycken varianter som ärver från den här eller implementerades interface. Vi har dels ett löv och dels en komposit, en komposition, alltså någonting som består av flera andra. De har samma gränssnitt och de kan behandlas på samma sätt. Men när vi anropar operation på ett löv så kommer ju den göra det den ska göra. Anropar vi operation på composite så kommer den istället att delegera det anropet till alla komponenter som den har. De komponenterna kan ju vara alla som implementerar interfacet component, alltså löv eller andra composites. Så innan vi tar ett exempel så tittar vi på slide 9 så kan vi se ett exempel på en sån här objektstruktur. Vi kan ju tänka oss att vi har en composite som har fyra stycken såna här barnnoder. Tre av dem är löv, men en av dem är en composite. Och den composite har i sin tur två stycken löv. Så anropar vi operation på den översta noden så kommer den loopa igenom sin samling och anropa operation på de fyra. Löven kommer göra det de ska göra medan composite i sin tur kommer anropa sina två barnnoder och anropa operation på dem. Ett exempel på slide 10. Då har vi ett interface, graphic. Alltså grafiska komponenter. Här har vi en linje, text och bild. Linje och text är vanliga grafiska komponenter som vi kan rita ut. Linje kommer rita ut en linje, text kommer rita ut texten. Men vi har också picture som har samma interface, kan behandlas på samma sätt. Som istället består av andra graphics-objekt. En bild består av ett antal linjer och text, till exempel. Men en bild kan också bestå av andra bilder. Poängen är, klienten känner till gränssnittet graphic, anropar draw. Det kan vara en linje och den ritas bara ut. Det kan vara text och text ritas ut. Men det kan vara en bild som består av linjer, text och även andra bilder. Så när vi anropar draw så kommer den anropa draw på 36 linjer, 18 texter och 4 andra bilder som i sin tur består av linjer, texter eller andra bilder.
Men klienten som anropar det här behöver inte känna till vad det är för någonting. Den behöver känna till interfacet graphic. Man kan ju få spännande konsekvenser med det här mönstret, inser ni. Men det kan också vara vissa grejer som kan vara lite problematiska, som introduceras på slide 11. I alla exempel, de klassdiagram vi har sett här nu på Composite, så har ju även metoder för våra kompositioner funnits i interfacet. Det är ett exempel på stort interface som vi ser på bilden till vänster. Med andra ord, metoderna add, remove, get child, de finns där i interfacet, vilket innebär att de finns i alla subklasser. Med andra ord kommer även line ha metoderna add, remove, get child, även om den inte ska kunna ha några barn. Vi ska inte kunna lägga till några barn i den, vi kan inte ta bort några. Det skulle ju kunna vara ett problem här. Om vi använder den modellen så kan vi tänka oss att linje och text här, alltså löven, de är som noder med noll undernoder. Det är ett sätt att tänka på det. Men det blir fortfarande ett problem här om vi försöker anropa dem. Vad är då alternativet? Ja, alternativet är att vi använder ett litet interface. Endast den funktionalitet som stöds av alla subklasser har vi uppe i vårt interface. Alltså i det här fallet bara draw. Metoderna add, remove, get child, de är ju specifika för våran komposition. Med andra ord så flyttar vi ner dem dit. Det finns ingen risk att vi ska anropa draw på line, för det finns inte i dess interface. Vad är nackdelen med den då? Jo, den kommer ju att få konsekvensen att vi inte kan hela tiden arbeta mot det här graphics-interfacet. För då kommer vi aldrig komma åt add, remove, get child. Utan vi kommer ibland behöva jobba mot den konkreta klassen picture. Vilken av de här är bästa och vilken ska man använda sig av? Det är ju lite olika och det får man känna sig lite fram vad man tycker. Båda har ju lite trade-offs. Allt beror helt enkelt på hur man använder det här. Vad finns det för risker? Finns det en risk att vi kommer anropa add massor med gånger på line, så är det inte bra. Men det är heller inte bra att vi måste jobba mot den konkreta klassen i picture-fallet heller. Det tredje mönstret är state. Mönstret state gör det möjligt för ett objekt att ändra sitt beteende beroende på sitt interna tillstånd. Det första som kanske slår oss här, och det står ju även som fråga och svar här, det är att klassdiagrammet är exakt likadant som för mönstret strategy. Och det är lite småroligt. Det kan vi fundera lite kring. Vad innebär det? Får det några konsekvenser? Vad är egentligen skillnaden mellan de här två mönstren? Båda mönstren är oerhört användbara skulle jag säga. Men för att återgå till tillstånd. De flesta applikationerna har någon form av tillstånd. För att göra det enkelt här så bryter man ut tillstånden i en egen arvshierarki. Så att i det här fallet är det ju kontext som har ett antal tillstånd. Och kontext delegerar till tillstånden att hantera vissa saker. Så när vi byter tillstånd så byter vi helt enkelt medlemsvariabel hos kontext där. Så den refererar till det nya tillståndet. Kontext kan fortsätta precis som tidigare. Det är bara en ny klass, ett nytt objekt som istället hanterar de här olika sakerna. Det betyder att när vi har bytt tillstånd kan vi få ett helt annat beteende. I många fall innebär det här att vi bygger bort if-satser. Det är inte intressant längre att kolla vilket tillstånd vi är i. För ofta använder vi if-satser i det sättet. Det här är ett sätt att ta bort dem. Istället för if-satser så använder vi det här mönstret. För nu är det så att när den här övergången till ett annat tillstånd sker byter vi ut medlemsvariabeln och vi kommer göra rätt saker. Vi behöver aldrig kolla vilket tillstånd vi är i. För det vet applikationen själv. Och när det blir aktuellt att byta, då ändrar vi bara så kommer vi in i ett nytt tillstånd. På slide 13 kan vi se ett exempel på det här. Då har vi en TCP-connection som har ett antal tillstånd. I det här fallet så är de bara två. TCP-listen och TCP-closed. Beroende på vilket tillstånd vi befinner oss i kommer olika saker hända när vi anropar metoderna. Befinner vi oss i tillståndet TCP-closed och anropar metoden open, så kommer det betyda att vi övergår till tillståndet
TCP-listen. Om vi däremot redan var i TCP-listen och anropar metoden open, så är det ingen bra idé, för vi håller ju redan på att lyssna. Då kommer vi istället kanske slänga ett exception och liknande, för det var en felaktig användning av det. Så i det här fallet så är det en bra idé att tillstånden själva sköter den här övergången. För här var det att TCP closed anropade vi open på. Då vet ju den om att vi ska byta tillstånd. Och då är det bättre att den sköter det. Det kommer ju kanske gå till så att TCP connection har en metod, change state eller någonting, som den anropar. Och ger istället det nya tillståndet till den metoden som parameter. Det finns två stycken generella lösningar när det gäller byte av tillstånd. Antingen sköter de konkreta tillstånden det här bytet, eller så sköter kontexten det. Och kontexten i det här fallet är ju TCP connection. Fler exempel hittar vi på slide 14. I ett spel, eller inte bara egentligen i spel, utan vilket program som helst, har ju ett antal tillstånd. Och vi skulle kunna tillämpa mönstret för applikationen i helhet. Det ser vi på den vänstra bilden. Alltså ett spel har ett antal tillstånd. Play state, game over state, high score state. I alla de här tillståndsfaserna kan vi till exempel ta emot knapptryckningar. Om vi trycker på mellanslag så händer det olika saker beroende på vilket tillstånd vi befinner oss i. I play state så kanske vi kommer skjuta på mellanslagsknappen, eller hoppa, eller göra någonting helt annat. I game over state kanske mellanslag betyder att vi ska gå ur den här game over-skärmen och istället gå till high score-listan. Och när vi är inne i high score state och trycker på mellanslag så kan det till exempel betyda att vi vill starta ett nytt spel eller någonting sådant. Alltså samma sak får olika konsekvenser beroende på vilket tillstånd vi befinner oss i. Vi kan även använda det här tillstånden för olika delar av spelet, som vi ser på den högra bilden. Där har vi guard state och de två konkreta tillstånden patrol state och fight state. Om vi har en vakt i vårt spel här då. Så det vanliga är att vakten befinner sig i patrol state. När vi anropar draw eller liknande här, alltså när den ska rita ut sig eller den ska ritas ut, så innebär det att vi har en viss typ av animation när vakten patrullerar. Den har ju också ett visst beteendemönster när vi ska uppdatera vad den gör. Så i patrol state så kommer vakten gå omkring, kanske med en ficklampa, och den kommer gå en viss rutt. Om vakten upptäcker oss i spelet så övergår den till fight state. Det betyder att vi har en annan animation. Vakten kanske går mer hukad nu och med draget vapen. Och den har också ett annat beteende. Istället för att gå sin runda som den patrullerade, så kommer den istället nu kanske kalla på förstärkning, jaga oss och försöka skjuta ner oss. Vi har alltså helt ändrat beteendet för den här vakten genom att ändra dess tillstånd. Samma metodanrop ger nu helt annat beteende, ritar nu helt ut andra saker. Och sen det sista mönstret vi kommer till, proxy, på slide 15. Proxy ger oss ett substitut genom vilket vi kan få tillgång till den riktiga resursen. Så vi har en klient som känner till interfacet subject här, som har metoden request. Vi har det riktiga subject längst ner till vänster, real subject. Men vi har också en proxy. Proxyn har samma gränssnitt, samma interface som den här riktiga subject. Med andra ord, den kan behandlas på exakt samma sätt. Så i det här fallet så är det ju väldigt enkelt. När vi anropar request på proxy kommer den helt enkelt bara anropa request på det riktiga, det här real subject. Det här mönstret kan användas i flera olika varianter. På slide 16 har vi ett exempel med bilder i ett dokument. Det kan ju vara så att när vi öppnar ett dokument, det är 115 sidor långt och innehåller 87 bilder, så tar det ganska lång tid att ladda in alla bilder. Och användaren kanske inte ens kommer titta igenom hela dokumentet. Så då är det dumt att direkt ladda in alla bilder. Istället kan vi då ha en image proxy. Den vet hur stor bilden är. Med andra ord kan vi disponera dokumentet precis som om bilderna vore där. Men vi behöver inte ladda in dem.
Och det är först när användaren scrollar till en sida där den här bilden finns, då väljer vi att ladda in den. Så vår image proxy har samma interface som vår image. När vi anropar getSize, då kan den returnera vilken storlek den har. Och när vi anropar draw däremot, det är ju den metoden för att rita ut det. Då tittar den, är vår bild inladdad? Är den inte det så laddar jag in den. Och är den redan inladdad så ritar jag ut den direkt. Helt enkelt, den kontrollerar tillgången till objektet. I headfirst-boken har de ett liknande exempel. Men istället där, när vi laddar in bilden så ritar vi istället ut loading. Alltså vi har en proxy. Eftersom bilden är stor, den kan ta lång tid på oss. Så om det tar lång tid så kommer proxyn visa upp loading samtidigt som den i bakgrunden laddar in bilden. Och när bilden är helt inladdad så kommer vi ersätta det här loading med bilden. En väldigt smidig och trevlig lösning. En annan användning är remote proxy. Om vi har en lokal applikation som vi ser till vänster. Här är den beskriven i väldigt generella termer. Vi har klient och vi har logik. Så klient kanske är ett form av gränssnitt. Logik är funktionaliteten för programmet. Om vi kommer på att den här programmet, det var ju en sån otrolig höjdare. Så vi vill ju distribuera ut den. Vi vill att flera klienter kanske ska vara uppkopplade mot samma logik. Det är kanske ett spel och vi vill gå från en single player till multiplayer. Och vi vill göra det över nätet. Då kan vi använda en proxy. Vi låter en klass ärva från våran logic. Och så låter vi klienten istället jobba mot den. De har ju samma interface, samma gränssnitt. Det blir ingen som helst skillnad för client. Sen låter vi proxy hantera hur det här anropet ska ske. Nu istället har vi flyttat ut logic på en server som står i USA. Så här måste vi gå via internet. Så client och logic, de behöver ingen förändring. De kan fungera på precis samma sätt som tidigare. Enda skillnaden är att vi lägger in ett mellanlager. Och det är de som hanterar den här kommunikationen. Headfirst-boken ger ju exempel med RMI här. RMI är ju en teknik inom Java för att distribuera applikationer. Den tekniken RMI använder ju det här mönstret i väldigt hög utsträckning. Men man skulle kunna göra en sån här lösning helt själv. Och sen har vi sockets. Till exempel där mellan proxy och proxy. Det var dagens föreläsning. Och den sammanfattas här med den fullständiga listan på designmönster. Nu har de äntligen blivit 9 stycken.